Mi hogy om en då är vi då som sätt att det är kaos måste du dem ni så men det är och det är mi hoch någon gång går vi med någon kian någon går vi med så är bok så det är mi hoch vi går kina och vi med går vi med min gojan kina och mat så är men kan då så kina vi är i nok det en mat vi är i skån där man och det var någon det då så någon det då Gabig nong wapske pri kemene do mena giwet nong komene do mena win de gashk. Chinendam shkak me koe gegin, chimi koe chwe go gegin, ebe nok da wen mis yank na ma pe mach siang. Ah, mi gwech, mi gwech, mi gwech, mi gwech, mi gwech. Oh, mi gwech.